visst är det så. De... Kust alltså. Så avslöjt slappnar ut Mahmeda. Okej då, ni behöver inte klappa om den hela tiden, min grabbar. Nu kör vi. Det är farlig den där. Ja. Han har gjort den i början av varje match han har gått. De var inte långt borta nu heller. Nej. Och jag menar, de stirrar varann stint i ögonen här. Ja. Men frågan är hur mycket varslar man med ögonen, vad man tänker göra med händerna. Ja. Klassiska. Det finns ju lite sådana här knep. Titta på posten och sparka högt och sånt där. Ja, visst, ja. Visst. Det ser väldigt fokuserad ut, Rickard. Vad är det? Kommer han ju farandes med det knät, och det var ju i alla fall bra nära. Han fått ordentlig utdelning på det. Han råkar träffa Rickard med armbågen, det var inte avsiktligt. Han ber och bad om ursäkt för det också. Ja. Det är nog det hårdaste motståndaren han mött ikväll, Mahmedov. Ja, det är klart. I varje fall i taktiskt hänseende, för att det är ju här fordras det minst lika mycket arbete med skallen som med kroppen för att plocka hem detta. Men man ser, han kan inte alls ligga och hålla samma stil som han har gjort med de andra, utan han är mycket mer försiktig nu, Mahmedov. Ja, och mycket större respekt än man någonsin har haft förut i de två tidigare matcherna. Men där kommer en riktigt inprickad höger. Just då låg Rickard med vänster fot framme. Ja. Han växlar hela tiden för att förvilla Mangamero. Han har svårare att läsa Rickard här. Det syns helt klart att det inte är alls samma. Ja, det är ju mycket, mycket mer schackmatch än vad det har varit tidigare under turnering för någon av dem. Det gäller verkligen att vara skärpt till 1000 för att göra rätt grejer alltså. Ja, nu ropar de här sista 30 i ringen att de ska höja växeln lite här, Rickard. Han kanske behöver det, väl? Ja, sekunderna tickar iväg. Ja, det är en riktig schackmatch där. Och ja du, vad säger vi igen? Svårdömd, alltså. Väldigt svårdömd. Jag tror kanske lite större.